kollat med Garnier och de har haft Kims lucka ner dig på scenen på torsdag. Jag måste berätta. Det var ett uppträdande. En sista gång. Ja, fast det var den tradition. Vad är det då? En hyllning. För att visa vår tacksamhet. Och nu, då var jag en aning. Vi kan ta från vår kurs och sätta ihop den. Yes. Yo.